Ja, Micke, vi står här i matchdag, Djurgården-Frölunda. Ikväll läget i Djurgården? Det ser bra ut, alla är friska, men vi är ute efter revansch. Först på Frölunda och sen från matchen sist där vi vaknade efter halva först och låg under med 3-0 tyvärr. Ja, där var ni inte helt nöjda efter matchen? Nej, vi hade ett litet snack här med laget och tog upp de grejerna som vi tyckte var fel och laget fick säga sitt. Så att det var ett bra snack, tyckte vi. Kom ni fram till några viktiga grejer som ni tror att ni kan få ordning på redan till ikväll? Ja, det hoppas jag. Annars matchbilden mot Frölunda, det är ju tredje hemmamatchen mot dem den här säsongen. Ni börjar kunna varandra. Ja, det kan vi. Vi har ju som sagt varit två torskar, så att de har varit väldigt effektiva powerplay och vi har gått på lite kontra mot dem här på hemmaplan. Så att, det är de grejerna vi får se upp med. Laget ikväll, är det någonting som du kan berätta redan nu? Vi kommer nog byta målvakt där, få in Gustav igen i målet. Det är väl det enda som är riktigt klart än.